Hej och välkomna ska ni vara till det här webbsända seminariet som kommer att handla om förtroendet för samhällets institutioner under coronakrisen. Jag som leder samtalet heter Nisha Besara och är partner på Ruud Pedersen Public Affairs. Ja, coronakrisen är fortfarande i ett akut skede och Sverige påverkas i grunden av den här pandemin. Vårt sociala liv påverkas, vårt arbetsliv påverkas och inte minst ekonomin påverkas när företag nu förlorar så väldigt många kunder. Politiken har fullt upp med att vidta åtgärder för att mildra pandemins konsekvenser och de ekonomiska effekterna av den. Men hur ser egentligen människor på det som sker och hur ser de på de institutioner som har att hantera krisen? Är de oroliga för arbetslösheten och hur ser de egentligen på framtiden? Om det här ska jag prata idag med bland annat Jonathan Wenne från Kantar Sifo. Han kommer alldeles strax att dra purfärska siffror över förtroendet för olika institutioner. Jag har också med mig Sten Tolgfors, min kollega här på Ruud Pedersen, tidigare försvarsminister och handelsminister. Och ni som är inloggade för att titta får väldigt gärna ställa frågor till Jonathan och Sten. Det kan ni göra i chattfunktionen till höger och där kan ni också välja om alla som är deltagare ska se era frågor eller om bara jag ska kunna se era frågor. Då ger jag ordet till dig Jonathan och vi ska visa ett litet bildspel här och så ska du dra lite siffror och statistik. Varsågod. Tack så mycket. Siffror och statistik, det är Sifos öde. Men det är spännande öde. Låt mig berätta kort om den undersökning som ni kommer få se lite resultat ur. Det är en undersökning som vi sedan den 21 mars genomför. Där vi varje dag går ut till ett slumpmässigt urval av svenskar mellan 18 och 29 till 100 personer om dagen. Vi är alltså nu uppe i drygt 5000 intervjuer. Och vi kommer fortsätta det här åtminstone under maj månad. Vi har ett antal sponsorer men vi har själv tillgång till all data så att säga. Det är tre områden som enkelt uttryckt vi följer. Det är dels förtroendet för ett antal myndigheter och institutioner i vid mening. Det är dels hur vi beter oss som svenskar, om vi ändrar vårt beteende som en signal till om vi har lyssnat på något sätt till myndigheters rekommendationer. Men också ett antal områden där vi följer vår oro. Inte minst för hur vi ska ta oss ur den här krisen kommer det vara intressant att se hur vi känner kring ett antal orosområden. Låt oss börja med den första bilden och den kommer... Nisha, trycker du fram den? Jag ber om ursäkt här. Men... Ja, visst var det så? Ja. Jo, det här är de institutioner i vid mening som vi då har följt sedan den 21 mars på de allra flesta. Den här bilden ni ser här, den sträcker sig ända till jag menar, 10 maj. Den data ni kommer se på följande bilder ska jag säga, den sträcker sig ända fram till klockan 9 i morse. Så det här är purfärskt verkligen. Det är ett 20-tal institutioner som ni ser och det här är den totala förtroendet för de här myndigheterna sedan den 21 mars. Den ska läsas enkelt på det sättet att sjukvården har ett väldigt, väldigt högt förtroende. Exceptionellt högt ska sägas, stöd hos allmänheten. Folkhälsomyndigheten likaså och längst ner i den här listningen då följer då medierna, bankerna, Tillväxtverket och Arbetsförmedlingen. Så långt inga konstigheter. Vad som ju bör ha i minne när man tittar på alla typer av förtroendebilder av den här karaktären, det är ju vad som egentligen driver förtroende. Och några saker som är kärna i det, och det vet många av er som jobbar professionellt med det här, det är ju naturligtvis synlighet, trovärdighet, transparens. Men också i vilken grad det finns en konflikt kring det området man bedriver sin verksamhet. Och en sista oerhört viktig grej som man måste alltid ha i minne när man tittar på den här, det är vad som driver förtroende i positiv riktning. Det är graden av kunskap kring det området som objektet sysslar med. Vi kan gå vidare och nu vad ni kommer att få se, det är veckovis data från den 21 mars. Det är ungefär 700 intervjuer per vecka. Den sista veckan som sagt bröts igår. Jag fick med några intervjuer på morgonen här. Så det är helt purfärskt. Vi inleder med att titta på de här tre myndigheterna som vi följer presskonferenser för varje dag klockan 2. Folkhälsomyndighetens förtroende under den här perioden är enormt högt, måste man säga.
Det finns säkert ett antal olika skäl bakom det här, men den synlighet som myndigheten haft under den här perioden driver naturligtvis förtroendet i en positiv riktning. Det är till och med så att under den vecka som var före den här veckan, det vill säga från den 30 april till den 6 maj, då ökar förtroendet signifikant från ganska stabila värden kring 75 till 82. Och vad som hände den veckan var bland annat att det börjar i allt större utsträckning kritiseras de insatser som myndigheten hade gjort, men ändå stiger förtroendet för myndigheten under den perioden, vilket är väldigt intressant. MSB följer, har också haft ganska stabila värden, ska sägas, på förhållandevis hög nivå. Skillnaden dem emellan, mellan Folkhälsomyndigheten och MSB, den känner vi igen ifrån våra årliga anseendeundersökningar, så det är inget konstigt i det. Den lilla nedgång vi kunde se under perioden 9 april till 15 april, det var i ljuset av, tror vi, den kommunikation som skedde kring dricksvattentillgång. Vi tror det hämmade MSB under den veckan faktiskt. Sen har vi Socialstyrelsen. Socialstyrelsens förhållande till de övriga myndigheterna är det här, även när vi tittar på anseende årligen. Den har något lägre anseende än de andra. Och det kan man fundera kring vad det beror på. Ett skäl kan vara att Folkhälsomyndighetens uppdrag är ganska tydligt. Det kan vara så banalt så att det redan i sitt namn blir tydligt för många svenskar man gör. Det är lite otydligare med de två andra här. Vad som också kan sägas kring då, om vi tar folkhälso, vi har enormt mycket data på alla de här organisationerna vi följer. Vad vi kan säga kring Folkhälsomyndigheten, vilket är lite intressant, det är dels att, och det här liknar profilen för Socialstyrelsen, ska sägas, det är att kvinnor i högre utsträckning är överrepresenterade då, versus män, bland de som har högt förtroende. Äldre mer överrepresenterade än yngre, även om värdena för alla de här grupperna är väldigt höga. Men det finns en liten politisk konflikt mellan bland de olika partiernas sympatisörer som vi kan se. Om ni tittar allra längst till höger så ser ni plus- och minustecken. Plustecken det är om det är signifikant. Nej, förlåt, om du håller dig där, Nisha. Om det är signifikant högre än övriga. Och ni ser att, att kristdemokrater och sverigedemokrater specifikt har något, där finns det färre som har ett högt förtroende för Folkhälsomyndigheten under den här perioden. Men generellt sett är det enormt höga värden för myndigheten. Jag undrar om, ska jag rulla på eller vill Sten kommentera längs med vägen? Nej, men vi rullar på alla dina bilder och sen tar vi frågor och diskussion på slutet. Jag tänkte. Det gör vi så. Då går vi över lite grann och tittar på regering, region och kommun. Frågan som ställs är i det här fallet vilket förtroende man har för den region slash landsting där man bor. På samma sätt den kommun slash, förlåt, den kommun där man bor. Och även här ska sägas är det är relativt höga nivåer, särskilt för regeringen. Som vi kom från en nivå tidigt i mars som var tydligt lägre än 54. Sen ökar man något i krisens inledning. Sen har man legat stabilt och starkt på nivåer över 60% som tycker att man har stort förtroende för regeringsarbete. Regering, region och kommun något svagare. Men det är också en mer anonymt såklart, så det är inte så konstigt. Man kan väl också nämna vad gäller region att stockholmare har ett tydligt lägre förtroende för sin region än andra. Några välfärdsområden som vi följer då. Dels sjukvården, skolan och äldreomsorgen. Och det här är ju, vad gäller sjukvården så är ju det exceptionellt höga värden. Det är ju uppslutning verkligen kring sjukvården, coronahantering. Och här är det inga skillnader mellan runt om i landet. Stockholm har uppskattar sin sjukvård lika mycket som andra regioner. Skolan, något lägre men ändå relativt höga nivåer. Och äldreomsorgen då, det är ju här som det är. I någon mening är det ju så att äldreomsorgen har ju fått bära viss skuld i det här krisarbetet, får man ju säga. Och här ser vi vi började följa dem faktiskt i mitten på april.
Och det går konsekvent åt fel håll här faktiskt. Så att, och kring äldreomsorgen så finns det en, även där en tydlig politisk konflikt på en vänster-högerskala i någon mening. Om ni tittar på de olika sympatisörerna bland de som har litet förtroende. Det är inte så stor skillnad bland de som har stort förtroende faktiskt. Men bland de som anger litet förtroende så blir det tydligt att Sverigedemokrater, Kristdemokrater och Moderater i högre utsträckning än andra har ett litet förtroende. Liberaler och vänsterpartister följer. Och sen har man då regeringsunderlaget som är mer stöttande. Vi ställer också frågor om i vilken utsträckning de åtgärder som gjorts har lett till en bra balans mellan folkhälsa och ekonomi. Eller om man har tagit för lite hänsyn till folkhälsan versus ekonomin eller för lite hänsyn till ekonomin. Och här är också tydligt att det finns ett stort stöd hos svenskarna för de åtgärder som gjorts. Det är 68% nu den första veckan i maj som tycker att en bra balans mellan folkhälsa och ekonomi. Och att det tas för lite hänsyn till ekonomin trots ökande rapportering om varsel, permitteringar och tufft för företagen så är den fortfarande på väldigt låga nivåer. Det är bara 8%. Sen bara för att sätta i kontext, det här kommer vi säkert återkomma till. Om på något sätt om det finns saker där som kommer påverka väljaropinionen över tid. Vi ser ju en kraftig förskjutning på vilka frågor som väljarna tycker är viktiga. Från att under en period nu har haft invandring, integration och lag och ordning i fokus vid sidan av de vanliga så att säga skola och utbildning och så har ju sjukvården och landets ekonomi och andra sysselsättningsnära frågor ökat kraftigt. Och det här är ju, om man sen ska komma in och eventuellt resonera om väljaropinion så är de här, vilka frågor väljarna tycker är viktigt, det vet vi, påverkar oerhört mycket var man lägger sina röster i valurnor. Även om man också bör ha i minne att det inte nödvändigtvis så att de frågor väljare på ett generellt plan tycker är de viktigaste leder till partibyten. Det kan vara andra mindre viktiga frågor i det här perspektivet som faktiskt leder till partibyten. Och det är en annan typ av analys som behöver göras för det. Vad jag också sa inledningsvis är att vi följer ett antal beteenden. Ett 20-tal beteenden. Här är med 3 beteenden. För att få en signal om i vad mån svenskarna har lyssnat till de rekommendationer som myndigheter och regering ställer så att säga. Och det är tydligt. Alltså, vi är ett Sverige på social paus, säger vi. Och så är det verkligen. Och det är konsekvent så. Det är möjligt att vi senaste veckan börjar se eventuella tendenser till att vi lite grann slappnar av kring de här beteendena. Men det, jag har tagit med 3 exempel. Det är, man ska läsas på det sättet som att det är 73% som första veckan i maj i mindre utsträckning deltar i sociala aktiviteter än vanligt. Jämfört med perioden 13-16 mars där det var 24% som hade börjat agera på det sättet. Vi är 88% som undviker att skaka hand och så vidare. Och jag tror vi känner igen oss allihopa i det här att vi håller större avstånd i butiker också. Det är ett Sverige på social paus som beter sig annorlunda än förr. Ett tredje område som vi följer som är viktigt inte minst när vi sen kommer att försöka sätta igång ekonomin efter det här. Och det är hur vi ser på oron för ett antal frågor framöver. Vi följer de här 12 och ytterligare någon. I det här stapeldiagrammet så ser vi de personer som instämmer helt och hållet eller i ganska hög grad i de här påståendena som handlar då om exempelvis att det finns en oerhört stor oro för att arbetslösheten i samhället ska öka. Alltså 86% av svenskarna instämmer i det här helt och hållet eller i ganska hög grad. Många företag ska få ekonomiska problem och så vidare. Längst ner på listan har vi ett antal faktorer som vi faktiskt inte har redovisat så mycket i de veckorapporter vi lämnar ut. Men exempelvis att vi ställer frågor om att om man känner en oro inför att intryck från andra kulturer och platser ska minska. Om digitaliseringen ökar och om att det inte kommer hänga med. Eller att livsmedel tar slut. Det är längre ner på listan. Några av de här faktorerna
som kan vara extra intressanta i, under den här krisperioden är de här tre. Dels så finns det en ganska stor oro för att sjukvårdens kapacitet inte ska klara av mig själv eller mina anhöriga om jag så behöver. Det är alltså 54% som första veckan i maj känner uttrycker en oro kring det. Notera dock att den oron är på väg ner. I ljuset av att det börjar beskrivningen av att sjukvården stabiliseras och att man har varit lyckosamma på olika sätt, ska jag väl säga sen då i ljuset av alla tragiska dödsoffer, så är det ändå så att oron sjunker något. Däremot så är det så att när vi ställer fråga om man har oro för konsekvenser för mig och min familj, så är det så att det är 53% som uttrycker den typen av oro, och den ökar något faktiskt. Sen att efter påskhelgen har gått ner. Det är möjligt att påskhelgen innebar en vila från såväl nyhetsrapportering som arbete, och man fick vara nära sina nära och kära, och då blev det lite lugnare, men det där börjar öka igen. Precis på samma sätt så är det på frågan om oro för ens försörjning det närmsta året. Det är nu 24%, det vill säga var fjärde svensk. En överrepresentation bland unga, och särskilt bland unga kvinnor, ska jag säga. Det är 24% som är orolig för sin försörjning det närmsta året. Och den frågan, om någon, misstänker jag, är oerhört viktig att följa över tid när vi väl ska få igång den här efterfrågan i samhället. Ytterligare en fråga, och det kommer att vara den sista bilden här, som vi tittar på, det är i vilken mån man ser ljust eller mörkt på framtiden i ljuset av hur vi globalt hanterar coronaviruset. Och här är lite intressant. Här är ändå trots allt, och det här kanske man ska tänka att perspektivet här är längre bort än de 12 månaderna som jag nyss beskrev. Här kanske det är längre bort, och det ser vi ändå att det är 3/4 av svenskarna som ser mycket ljust eller ljust på framtiden. 19% just nu ser mörkt på framtiden. 23% i snitt under perioden. Och här finns det egentligen inga sociodemografiska skillnader. Det finns en politisk skillnad dock. Och det är att bland sverigedemokratiska sympatisörer så är det 35% under hela perioden som ser mörkt eller mycket mörkt på framtiden. Där landar vi i den här snapshot på ett datasätt som man skulle kunna göra doktorsavhandlingar om, skulle jag vilja påstå. Mm. Tack så mycket, Jonathan. Då tar vi bort presentationen där och återgår till samtalet. Jag tänker att du, Sten, bara får kort reflektera över allt det här du har hört, så kan jag gå in mer specifikt på en del frågor därefter. Ja, många saker här är saker vi sett också i andra kriser, att svenska folket brukar ställa sig bakom de som har att leda landet igenom en kris. Och i det här fallet så tror jag att det får dels ett resultat att man ställer sig bakom Folkhälsomyndigheten och de som leder arbetet där. Jag tror också att samma sak gäller för statsministern och regeringen. Vi såg liknande till exempel när det var som svårast under Afghanistanåren, att när det verkligen var så att Sverige var utsatt, då stödde man de som försöker göra sitt bästa och leda landet genom krisen. Det andra som är intressant tycker jag är att de frågor som är viktiga har skiftat. Det här är ungefär samma resultat som faktiskt fanns i valkvalsundersökningen i förra riksdagsvalet, men som sedan under ett antal år helt förändrades. Och då var det precis som Jonathan sa, snarare migration och brott och straff som diskuterades. Nu är vi tillbaka på att det är välfärden, kärnverksamheter, det är skolan, det är framförallt sjukvården, men också att det traditionellt så viktiga ekonomi och jobbskapande börjar komma tillbaka. Och det gör ju också att de traditionella partierna känner sig mycket mer hemma i den här miljön än i den tidigare miljön. Och det ser vi också därför att Socialdemokraterna har ju i olika mätningar ökat mycket starkt, till exempel Moderaterna har också ökat starkt. Det är en tid när riktiga politiska förslag efterfrågas. Det räcker inte att, så att säga, man protesterar mot vad någon annan tycker, utan man måste leverera egna förslag. Och det driver, tror jag, mycket hur opinionen utvecklas just nu. Så det är en helt annan politisk miljö än det var för bara ett par månader sedan. Och det är en mer traditionell politisk miljö där riktiga reformer efterfrågas. En följdfråga på det, Sten. Hur påverkar det här läget som vi befinner oss i nu, riksdagsvalet som kommer om 2 år, jämfört med om vi hade varit i samma sentiment i politiken som vi var, säg, i december eller hela förra hösten, där det var väldigt högt tonläge, fokus på så kallade hårda frågor? Jag tror dels att det finns en efterfrågan på ledarskap, på samling,
ansvar på riktiga förslag, och det tror jag är bra generellt för politiken. Samtidigt kan man säga att det vi får idag, det är en ögonblicksbild av situationen. Vi har inte så att säga kommit till, i närheten av det vi kan utvärdera hur allmänheten tyckte att coronapandemin hanterades hälsomässigt, eller hur man sen kommer betrakta de ekonomiska konsekvenserna. Går vi fram till i höst eller går fram ett halvår, då kanske det är så att vi sitter i en mycket svår ekonomisk situation, och då kommer de frågorna bli än viktigare. Men jag själv tillhör de som tror att effekten av den här pandemin kommer inte vara över när nästa riksdagsval äger rum. Och det talar ju för att vi går mot en miljö där ekonomisk politik, insatser mot arbetslöshet, stärka sjukvården, alltså riktiga, reella politiska frågor kommer vara på dagordningen. Och det gör, tror jag, att de traditionella partierna kommer komma mer till sin rätt och också ha mer att säga än vad som har varit fallet de kanske senaste åren, där ett högt tonläge verkligen har präglat diskussionen. Vi går tillbaka till de siffror som du, Jonathan, presenterade. Jag tänker på att det var ett väldigt högt förtroende för myndigheterna som just nu hanterar krisen, Folkhälsomyndigheten och Socialstyrelsen, även om den senare låg lite under. Men vet vi något om hur mycket folk egentligen känner till om vad de här myndigheterna gör när det inte är kris? Jag menar, det är uppenbart att vi i dagsläget vet precis vad de håller på med. Mm. Men när man tittar bakåt, hur mycket vet människor om vad de gör och vad grundar sig förtroendet på då? Ja, man brukar väl säga att man ska inte underskatta människors intelligens, men man ska heller inte överskatta deras behov av information. Och det är nog så att det vore att överdriva om vi påstod att alla människor förstår vad alla de här myndigheterna gör. Jag tror faktiskt att det är så att just i Folkhälsomyndighetens fall, två saker som är till deras favör nu, det är dels är deras synlighet. Jag har väl knappt varit med om maken på en aktör som får, varje dag egentligen får kommentera nyhetsflödet. I ett nyhetsflöde som för övrigt allt fler, väldigt många följer dessutom. Det ena. Sen är en sak som är väldigt banal med Folkhälsomyndigheten som jag tror gynnar dem. Det är deras namn. Jag tror att det är ganska lätt att förstå vad de gör. Och det är en så oerhört simpel sak, tror jag, påverkar om man tittar på hela svenska befolkningen. Det är inte Stockholms innerstad eller Göteborg eller Malmös innerstad vi pratar om. Vi pratar om hela Sverige. Och då är det så enkla saker som jag faktiskt tror påverkar. Den synlighet man ser. Och man förstår vad de gör, och inte minst i de här dagarna. Mm. Jag tänker på det här att sjukvården nu är en av de mest prioriterade frågorna för väljarna och har också varit tidigare, även om den inte har varit synts på den politiska diskussionen. Men då har ju det trots har hängt ihop med att det har pratats om dålig tillgänglighet till vården och långa köer och så vidare. Så att det finns ju en viss oro för tillgänglighet i vården hos befolkningen. Men ändå så säger man nu att man har ett högt förtroende för vården. Förstår ni den paradoxen jag är ute far efter? Hur får man ihop det där? Vad är det som gör att väljarna har ett förtroende samtidigt som det är en politisk fråga de prioriterar? Ja, Sten kan säkert addera här. Men jag tror just vad gäller förtroendet för sjukvården ligger det också en ganska stor... Det är väldigt många som känner människor som jobbar i sjukvården. Och jag tror att det ligger en ganska stor grad av sympati i de sentiment som rör sig kring sjukvården just nu. Man förstår vad de gör, man förstår att de har fruktansvärt mycket att göra. Och den sympatin är ganska rimlig att den speglas då i att man har ett högt förtroende. Mm. Och att man då också tycker att det är en prioriterad politisk fråga. Vad säger du, Sten? Jag tror att det varit ungefär så även tidigare att... När man varit kritisk är det tillgängligheten, hur lätt eller svårt, hur lång tid det tar att komma till sjukvård. Men det har inte varit så att man varit kritisk mot personalen i sjukvården, kvaliteten i den vård man får när man väl har kommit fram. Och nu är det verkligen så att det fokuseras på de fantastiska insatser sjukvården gör för många människor. Och om det är någon diskussion som är kritisk så är det ju fortsatt egentligen tillgänglighet och kapacitet, som ju inte är en fråga som de som arbetar i vården i direkt mening anses ha ansvar för. Det är mer den politiska nivån i så fall. Men ett mycket stort stöd för de som arbetar i vården och en mycket stor uppskattning, tror jag, för kvaliteten i arbetet som utförs. Mm. Får jag bara kommentera på en sak ni ställde förut, den fråga du ställde förut till Sten om i vilken grad coronaviruset kommer påverka den politiska situationen om
ett och ett halvt år till valet. Det är såklart så att coronaviruset kommer påverka oss allihop så länge vi lever på ett sätt. Men jag tror också man som organisation måste planera för ett scenario där människor glömmer. På samma sätt som vi nu nästan har glömt, efter att ha jobbat hemma i 2 månader, nästan har glömt hur det är att gå till kontoret och träffa kollegor. På samma sätt, vi kommer ju vara i en sån situation förr eller senare när corona är 2 månader bakom oss. Och vi vet inte riktigt hur vi kommer att bete oss i en sån situation. Och på vilket sätt vi tittar på politikens frågor och på vilket sätt allmänheten tittar på politikens frågor. Men det är klart att coronaviruset kommer finnas där, men det finns ett mått av glömska i vårt beteende, tror jag. Vi har fått en publikfråga som kopplar tillbaka till det som vi pratade om alldeles nyss, nämligen sjukvården. Frågan lyder, vad gör ni för analys mellan diskrepansen i att stockholmare har lågt förtroende för sin region men högt för sjukvården? Vad säger ni om det? Går det att göra en analys? Jag kan prova den enkla analysen, och det är att stockholmare har haft en utmaning med sin region. I synen på regionen under ett antal år nu, med anledning av olika typer av omorganisationer och NKS och så vidare. Så det kan ju vara den aspekten som ligger i det. Och att man, när man tänker sjukvården, kanske man tänker på sina vänner och bekanta som ändra är där som patienter eller som jobbar där. Jag tror man kan lägga till också att Stockholm är den del av Sverige som har drabbats tidigast och hårdast av corona. Och det var här också, det var stor osäkerhet kring just vårdens kapacitet, och vi har fått hjälp av Försvarsmakten som har utökat kapaciteten på Älvsjömässan till exempel. Så jag tror egentligen det är samma uppdelning som vi talade om, att de som arbetar i vården, personalen och kvaliteten i vården uppskattas. Och i den mån man har diskussioner om sjukvården så är det mer sådana saker som tillgänglighet. Jag tror på sikt också när man pratar om, när man går ur coronakrisens omedelbara skede, så kommer det nog vara just relationen mellan stat och regioner till exempel, relationen mellan Socialstyrelsen och regioner, vem bär ansvar för beredskap inom sjukvårdens område specifikt för eventuell lagring av läkemedel eller av medicinteknisk utrustning och sådana saker. Men det är mer organisatoriska frågor, och det är inte till frågasättaren som jag har uppfattat det, av människorna som arbetar i vården. Jag måste fråga er, hur kommer det sig att sympatisörer för Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna har lägre förtroende för äldrevården än sympatisörer för andra partier? Finns det någon enkel analys av de siffrorna? Nej, det finns. Jag skulle inte säga att det finns en enkel analys av det. Faktiskt. Det är klart att det finns, eftersom det är att ofta är det som när man ser, hittar en tydlig vänster-höger konflikt, så är det lätt att gå där och lätt att hitta svar, men det är lite för tidigt för det. Det man kan säga, det är ju att det är precis samma skillnad som när man tidigare ställde frågan om vad tror du om Sveriges framtid, är vi på rätt eller fel väg, eller har vi det bättre eller sämre om 5 år. Där sverigedemokratiska väljarna utmärkt sig även tidigare att vara mest skeptiska mot framtiden, och man är också mest skeptisk mot vad som kan uppfattas vara etablissemang. Så det är en aspekt, tror jag, att det är samma tendens här som i andra mätningar. En annan sak är ju att det kan vara också så enkelt som att om man uppskattar den politiska ledningen så är man mer för verksamheterna måhända som ledningen står för. Det fanns ju också i alla fall en samvariation här mellan en mer kritisk syn på kommunerna än på regionerna och på staten, och äldreomsorgen som ju också hanteras av kommunerna. Och den tror jag var intressant att följa framöver faktiskt. En vänster-höger aspekt som möjligtvis kan påverka just på den fråga du ställer, Nisha, det är ju att vad vi också ser, just eftersom äldreomsorgen är en offentligt driven verksamhet, eller beställarverksamhet i alla fall, vi ser ju precis samma tendens när vi ställer frågor om man vill ha valuta för sina skattepengar. Då är det en väldigt tydlig vänster-höger skillnad. Och om man nu upplever att äldreomsorgen inte har presterat på det sättet man hoppas, så känner man då kanske högerlutande väljare i högre utsträckning än vänster att man inte har fått valuta för de skattepengarna man har betalat. Jag har fått in 2 väldigt intressanta publikfrågor som på ett sätt hänger ihop. Och på den ena så vill jag, om det är möjligt, att ni bara svarar ja och nej. Och så kommer det den andra frågan som en följd på det.
Tror ni att det här läget i svensk politik och opinion kommer att bestå efter den akuta krisen? Ja eller nej? Jonathan? Nej. Sten. Ja, jag är mer benägen att tro, i alla fall under en övergångsperiod. Mm. För då är nästa fråga är att du nämnde behovet av strukturreformer, Sten. Så frågan är om du tror att sådana reformer kommer att kunna genomföras efter att den här akuta fasen är över inför valet 2022? Inför ganska kort tid, men jag tror att vi kommer få en valrörelse där man samlar med sig ett antal erfarenheter där det är tydligt att vi behöver stärka Sverige. Och det allra bästa demokratiskt, det vore ju då att du får två alternativ. Du får en från, låt säga, Socialdemokraterna, en annan från Moderaterna, och hur nu samarbetena kommer se ut så att väljarna får någonting tydligt och konkret att ta ställning till. Reformer inom sjukvården exempelvis, eller inom krisberedskap eller inom skolan. Då handlar politik om sakfrågor igen, och det tror jag vore väldigt bra. Mm. Jonathan, du får några avslutande ord här. Avslutande ord, ja. Jag kan väl få säga då i alla fall att varje vecka på fredag vid lunch lägger vi ut en veckorapport där man kan följa den här informationen trendmässigt. Och vi kommer fortsätta så göra under hela maj i alla fall. Mm. Det lovar jag. Jättebra. Då vill jag tacka publiken som har lyssnat. Tack också Sten Tolgfors och Jonathan Wennö. Och ni kan se flera webbinarier från Ruud Pedersen Public Affairs, bland annat genom att följa vår Facebook-sida. Tack så mycket för att ni har deltagit. Tack. Thank you.